Det är ju ett fantastiskt språk och det här påminner ju om våran motsvarighet Tripp Trapp Trull. Ja, jo, men det gör det nog. Det är någon sorts berättelse om olika kossor och djur och sådär på en bok. Sergej Rachmaninovs memoarmusikal nummer 2 i S-moll. Det var Arkadij Volodos som spelade. P2 Klassiskt i denna ganska korta upplaga går mot sitt slut. I Amerikas historia som inte hade engelska som modersmål. Han pratade ju inte försvunnit. They continued to speak Dutch. They carried on their customs. Det handlar om Jeanne d'Arc i opera i P2 och den här gången är det Peter Tchaikovskys version av historien från hans jungfrun från Orléans som gäller.